Ja, som du hörde i nyheterna så fortsätter regeringskrisen i Tyskland där Angela Merkels regering hållit på att spricka efter en konflikt med regeringspartnern CSU om migrationsfrågan. CSU-ledaren Horst Seehofer i Bayern vill ju införa egna gränskontroller och sent igår hotade han med att avgå om inte Merkel låter honom få sin vilja igenom. Och med oss från Berlin har vi vår korrespondent Jona Källgren. God morgon Jona. Skulle du kunna börja med att berätta vad den här vad är kärnan i konflikten egentligen? Det här är en maktkamp mellan Angela Merkel och Seehofer som är hennes inrikesminister. Som ni hörde så tillhör Seehofer faktiskt ett annat parti, ett annat kristdemokratiskt parti som heter CSU som bara egentligen finns i Bayern, delstaten Bayern. De har länge sagt att migrationspolitiken från Angela Merkel har varit alldeles för mjuk och det är dags att styra upp den. Och nu när deras ledare är inrikesminister så har man sagt att ja, vi kommer helt enkelt införa hårdare migrationsregler själva utan att konsultera med Angela Merkel och resten av regeringen. Och det är det som är kruxet här. Kan en minister bara införa regler utan att diskutera det med ledaren för regeringen? Eller är det så att ledaren för regeringen faktiskt har rätt att bestämma över såna här saker också? Den här inrikesministern har sagt att ja, jag kommer införa jättehårda regler, det är gränskontroller vid alla tyska gränser. Och migranter som inte har rätt att ta sig in i Tyskland måste skickas tillbaka till länderna när de först registrerades. Merkel har sagt att det här funkar inte, vi måste ha en EU-lösning. Och det är kärnan på det här problemet. Ja, det var ju efter igår kväll som vi hoppades få ett svar på om det skulle bli ett besked eller inte. Det var ju väldigt förvirrande. Det var avgångar, hot om avgångar. Vad var det egentligen som hände? Ja, igår förväntade vi oss att Seehofer skulle komma ut från det här mötet vid sextiden och säga att han antingen inför kontroller eller att han böjer sig för Merkel och säger att ja, den här EU-lösningen som Angela Merkel har tagit fram i EU-mötet förra veckan, den räcker. Det gjorde han inte. Istället fick vi vänta tills klockan 11 innan han kom ut och sa att ja, jag har bestämt mig för att inte några av alternativen som vi tänkte ha är bra, utan istället så kommer jag ha ett sista möte med Angela Merkel idag. Går hon inte med på vad jag säger så kommer jag att avgå. Men däremot sa han inte att han kommer ta sitt parti med sig ut ur regeringen, utan han kommer personligen avgå som inrikesminister. Och det har öppnat upp för Angela Merkel att kunna fortsätta regera, möjligtvis utan den här inrikesministern som faktiskt har irriterat henne rätt rejält under de senaste månaderna. Ja, och vilken maktkamp det är de här två emellan. Vem skulle du säga är segraren i konflikten? Ja, just nu har Angela Merkel definitivt vunnit ett slag i den här långa konflikten. Seehofer blinkade i den här kampen mellan de två ledarna. Hade han igår gått ut och sagt att jag är inrikesminister, jag tänker införa de här reglerna och så är det bara, så hade han gått hårt mot Angela Merkel. Då hade Angela Merkel tvingats ta ett svårt val att avskeda honom eller böja sig för hans krav. Istället blinkade han och sa någonting halvt att ja, jag tycker jag kan göra vad jag vill när det gäller gränser, men jag ska diskutera det igen med Merkel och håller hon inte med så kommer jag att avgå. Det har öppnat upp för Angela Merkel, så hon ses idag som en segrare, i alla fall den här första striden. Hon har ju klarat kriser tidigare, minst sagt. Kort då, vad händer idag? Idag ska de träffas klockan 17.00. Det kommer antagligen ta flera timmar innan Seehofer och Merkel kommer ut inför hela Tyskland och hela världspressen egentligen och berättar vad de har kommit fram till. Och det är nog möjligt att Seehofer kommer att berätta att han kommer att avgå och Angela Merkel sitter kvar ytterligare ett tag som förbundskansler. Många tack Jonas Källgren. Vi får anledning att återkomma till dig senare under dagen, kvällen och såklart imorgon i Nyhetsmorgon.